Ja, men då kan vi börja med att säga, som ni har sett i programmet allihopa, så har jag ett liksom både spännande och lite utmanande uppdrag här idag. För tanken, som vad jag förstått, är med att det är jag som står här som har jobbat länge med de här frågorna, även om jag inte har jobbat med samtalsinsatser med killar specifikt, så är uppdraget att hjälpa er att göra, man kan säga, en inflygning mot det här området och sätta det här arbetet, som ni kommer få höra väldigt mycket mer om under dagen idag, i en kontext. Vad vet vi om arbete med män som utövar våld? Vad vet vi specifikt om killar? Hur passar arbetet som bedrivs med unga män eller killar in i det stora? Vad är de svåra frågorna och utmanande frågorna på det här området? Jag kommer att lägga upp en massa bollar här idag. Jag har en del svar förstås, idéer om hur det här fältet ser ut. Men inte så mycket färdigt på det viset, utan tanken är mer att det här ska sätta en ram och liksom illustrera också poängen med det arbete som ni kommer få höra mer om. Titta, nu är något på gång här. Nu händer det saker. Det är bra. Nu snart så. Är vi där? Fantastiskt. Där, titta. Fantastiskt. Ja. Här, nu har jag i princip pratat om liksom, vad läste ni i programmet? Vad ska det här handla om? Och det är klart att jag sa att det är lite utmanande. Det är också för att hur gör man rättvisa åt ett fält som vid det här laget är ett halvt sekel gammalt? Alltså sen frågan om mäns våld mot kvinnor kom upp på dagordningen igen på 70-talet. Alltså, tittar vi historiskt så är det klart frågan har varit uppe. Män som utövar våld, mot, framförallt mot andra män, har varit uppe som ett problem för politiken och lagstiftningen och även viss mån praktiken förstås innan frågan om mäns våld mot kvinnor sattes på agendan. Men och liksom gav en ny inriktning kan man väl säga i både forskning och arbete med män som utövar våld. Därför att den fokuserar på män som män. Det har ju hänt otroligt mycket och jag tänker inte göra rättvisa åt alltihopa. Men jag ska göra några nedslag för att liksom föra oss fram till där vi står idag, så som jag ser fältet. Och jag tänker att ni som deltar i den här konferensen är intresserade av de här frågorna och kan väldigt mycket. Så att jag hoppas att det här blir som en slags dialog oss emellan och ni kan ha egna bilder. Och jag hoppas att sätta igång tankar om dem. Men när jag nu ska försöka ge rättvisa åt det här stora fältet som har pågått länge, så fick jag ett behov av att gå back to basics, faktiskt. Det här handlar om att förebygga våld. Vad är det då vi ska förebygga? Vi kanske på någon nivå tänker att våld är självklart. Vi har idéer om vad våld är, och det är ganska tydligt avgränsat från vad som inte är våld. Vi kanske tänker att det är straffrättens kategorier. Det är tydligt, det är våld. Det är kriminellt. Vi vet vad gränserna går för kriminella handlingar. Och vi vet också vad icke-våld är. Men kollegor på det här fältet, tänker jag, har illustrerat ganska tydligt att vi i vardagen, också i forskningen, och jag skulle också säga i rättsskipning, om vi nu tänker att våld är kriminellt idag, ändå ägnar oss åt förhandlingar av vad våld är. Det finns ett förhandlingsutrymme, den här konstiga bubblan. Jag insåg att det ser ut som någon mystisk larv eller någonting här. Men det finns ett utrymme i praktiken och också i hur vi begreppsliggör våld. Och frågan är, hur förstår vi det där förhandlingsutrymmet? Den här gränslandet mellan det som alla kan vara överens om och där det är väldigt tydligt vad som är våld och det där som vi tänker inte är våld. Hur hanterar vi det när vi ska arbeta förebyggande? Vad betyder det här för hur vi tänker våldsförebyggande arbete med män generellt och unga män, inte minst? Vissa saker kanske kan vara lättare att se till att liksom, vi definierar in den ena eller andra boxen. Om vi nu tänker den kunskap som har utvecklats kring våld i nära relationer, och framförallt då, nu kommer jag prata väldigt mycket om mäns våld mot kvinnor,
Jag skulle säga att det var så det började. Sen vet vi att våld förekommer i alla relationer. Och vi vet att väldigt mycket av kunskapen från en heterokontext är relevant också för en hbtq-kontext, även om det inte är direkt överförbart. Vi måste liksom, men det är liksom ursprunget här och typexemplet som är utgångspunkten. Men utifrån det då så vet vi att vissa handlingar hänger väldigt nära ihop med våld, som det där som att skrämmas till exempel, kanske inte uttalade hot i lagens mening, men det är en del av våld. Där är vi ofta överens om vi tittar också hur forskningen diskuterar. Sånt som makt och kontroll, att det är en väldigt central ingrediens i våld. Det är också väl etablerat idag. Men går vi till liksom annat, att ta sig tolkningsföreträde? Att definiera situationen, att det är min världsbild som styr vad som, hur vi ska förstå hur vi är tillsammans i en relation. Vad är sex? Vad är kränkning? Är det våld? Hur är det med förväntningar på sexuell tillgänglighet av min partner? Och uttrycka dem, är det våld? Hur är det att jag sätter mig inte in i hur min partner har det? Hela relationen präglas av det som använder socialpsykologiska termer kallar asymmetriskt rollövertagande. Jag sätter mig inte in i hur det här blir för min partner. Är det våld? Apropå vad som kan finnas i det här förhandlingsutrymmet. Hur stort är det? Och vad gör vi av de här handlingarna som å ena sidan är kopplade till våld? Vi kan se det. Teoretiskt har vi diskuterat det på olika sätt. I praktiken diskuterade vi det på olika sätt. Begreppsmässigt vidgar vi den här liksom det normala inte-våld-bubblan så att det här blir inte-våld? Eller definierar vi det som en fråga om våld? Inkluderar vi, breddar vi vårt våldsbegrepp? Så att det inkluderar också en del handlingar som kanske inte vi kan använda straffrätten för att hantera. Det här får konsekvenser för hur vi tänker att vi arbetar förstås. Vår våldsförståelse får konsekvenser för våra, hänger ihop med våra förklaringsmodeller till våld, men också våra förändringsmodeller. Så jag tänkte att jag ska återkomma till det. Ett annat sätt att visa egentligen samma sak, fast det är en annan bild. Mycket bilder här i början. Men om vi tänker oss på någon slags glidande skala. Den här strecket i mitten ska föreställa absolut jämlikhet i en relation. Och så finns det ett utrymme, handlingar vi gör mot varandra. Det är fortfarande grönt där. Här är liksom, det är inte våld. Och sen kommer det där förhandlingsutrymmet. Asymmetriska rollövertaganden, att ta sig tolkningsföreträde, att förvänta sig sexuell tillgänglighet, att kontrollera, vara svartsjuk, att skrämmas, att knuffa på. Vad drar vi gränsen för vad som blir våld? Alltså hur definierar vi i både forskning förstås, men jag tänker många av er som är intresserade i den här konferensen också jobbar praktiskt. I praktiken, var sätter vi ner gränsen och säger det här är avvikande, det här är våld? Är det där som vi alla kan vara överens om? Det är det vi jobbar med. Eller är det här som ligger någonstans i gråzonen? Är det det vi jobbar med? Eller både och? Vad är det för slags intervention vi erbjuder när vi arbetar mot våld? Blir frågan. Och också hur vi, om vi tänker hur forskningen har utvecklats, så kan man väl säga att det finns en sån här grundläggande skiljelinje mellan olika förståelser också av de här olika varianterna, graderna på skalan. Pratar vi om att det här är egentligen olika typer av relationer? Är det liksom artskillnad mellan det där som var i den röda zonen och det där som är i den gula eller orangea? Är det olika typer av våld? I det ena kan vi prata om som intimate terrorism. Medan det där som ligger i den här gula kanske det hänger ihop med relationer där det är mer jämlikt våld, båda använder våld, eller mer situationsbundet våld. Är det så det hänger ihop? Ska vi förstå de här olika mönstren av handlingar i relationer som uttryck för olika typer av våldsrelationer? Personlighetstyper, typer av relationer. Eller handlar det om faser i en process? Att det som börjar i
någonting som ser ut som icke-våld och det normala. Gränserna förskjuts gradvis och beteendet utvecklas över tid. Det finns olika, jag hinner inte gå in så noga och jag hade inte tänkt gå på den detaljnivån, men det finns olika sätt att begreppsliggöra det här. Inom, apropå att det har funnits väldigt mycket forskning om män och våld som inte har specifikt fokus på våld mot kvinnor. Det finns en stor kunskap om kriminella karriärer, om vi pratar om liksom kriminellt beteende. Att det här med att bli, att vara kriminell, det blir inte över en natt. Det är liksom ett sätt att hantera sitt liv som utvecklas över tid. På fältet mäns våld mot kvinnor i Sverige så är begreppet våldets normaliseringsprocess som Eva Lundgren myntade väl etablerat för att fånga den här idén om att vi ser processer över tid. Och jag skulle säga så här, att svaret på vad som är det rätta, här kan vi nog, skulle det här vara en forskningskonferens skulle vi kunna diskutera länge. Hur ser liksom empirin ut? Det har gjorts jättemycket studier av omfattningen av våld och mönster i våld. En utmaning ur det här perspektivet att saker och ting förändras över tid och vi behöver följa över tid för att förstå, det är att väldigt många av de här stora studierna som omfattar många människor är tvärsnittsstudier. Man mäter vid ett tillfälle. Och det man gör också är att man frågar retrospektivt tillbaka. Men det finns få longitudinella studier, få studier som följer över tid utvecklingen i våldsrelationer som är liksom kvantitativa på det sättet. Sen kan man göra väldigt bra, intressanta studier ändå. Jag tog med referens till Mina Pispa. Hon var väldigt tidigt ute utifrån en finsk sån omfångsundersökning och försökte i retrospektiv då titta på vad händer med våldsmönster över tid. Och svaret, kanske inte så förvånande, var att det ser olika ut. I vissa fall så fortsätter våldet att trappas upp, klassiskt. I andra fall fortsätter relationen, men våldet avslutas faktiskt. Men det är väldigt svårt utifrån en sån studie att förstå varför. I vissa fall rapporterar kvinnor, särskilt de som levt länge, om att deras partner under lång tid slutar använda fysiskt våld när de blir äldre, men de fortsätter med det psykiska våldet och kränkningarna. Andra relationer bryter samman och de separerar, till exempel. Så att det är klart man kan få en bild av mönster över tid, men vi skulle fortfarande behöva väldigt mycket mer forskning som följer processer för att förstå de processerna. Apropå den här frågan om kategori eller fas, typ eller fas. Och svaret på vad våld handlar om och hur vi ska förstå de här skillnaderna handlar ju också om vilket perspektiv vi anlägger. Utgår vi från en mer psykopatologiska förklaringsmodeller där fokus är faktiskt på våld som ett avvikande beteende i någon mening? Eller jobbar vi mer med social inlärningsteori där det handlar mer om att våld är ett uttryck för något vi har lärt oss? Eller jobbar vi med relationella perspektiv, titta på hur relationer fungerar och utvecklas? Ja, det har ju också betydelse förstås, vilka svar vi får från forskningen. Och tittar vi på, om vi nu ska gå backa till det här väldigt långa perspektivet och apropå där vi är idag, så det är klart att förklaringarna började i tydligare avvikelseperspektiv, skulle jag säga, i diskussionen om våld. Antingen för att det handlar om individer som på olika sätt är avvikande av olika skäl, eller sociala grupper. Under att till exempel förklara våldsutövande med en generell social utsatthet, koppla ihop det med klass till exempel. Till det, och det här tänker jag att ni som är med på konferensen har tänkt och sett väldigt mycket till, där vi finns idag mer strukturella förklaringar. Vi tittar på de sociala mönster som finns i vårt samhälle som gör våldet möjligt. Att det är det som blir en väldigt viktig förklaring. Så att vi går från att liksom bara, jag ska återkomma till det här strax, bara titta på hur de som utövar våld avviker från alla oss andra till att fundera på hur gör vårt samhälle detta sociala problem möjligt, för att det är så omfattande. Det här känner ni igen. Det jag skulle säga är att en väldigt viktig del här är förstås, apropå att fokusera på män som män, genusperspektiven och de feministiska förklaringarna där våldet kopplas ihop med frågor om makt i samhället i stort men också i enskilda relationer. Och hela diskussionen om hur olika våldsformer hänger ihop. Hur ska vi förstå det här kontinuumet, som Liz Kelly kallar det, av där både små kränkningar fungerar i förhållande till de stora kränkningarna, upprätthåller rädsla,
upprätthåller kvinnors medvetenhet om att de är kränkbara, blir påmind om att någon kan gå över ens gränser, fungerar lika effektivt för att upprätthålla kontroll som att faktiskt bli utsatt. I vissa fall, till exempel. Så om jag ska sammanfatta, jag tror att liksom där vi har varit då, tittar vi på de här 50 åren så har vi, började vi, fanns redan innan den här frågan kom upp på bordet på 70-talet en massa forskning om män som utövar våld, fast då inte som män utan som personer, arbetarklass, vad det nu kunde vara för någonting. Sen kom hela den här vågen och genusperspektiven infördes, och idag står vi ju i frågan då inför någon slags integrering av perspektiv, kanske. Jag skulle säga att alla de här olika traditionerna i sättet att förstå män som utövar våld, vare sig vi förstår dem som män eller som personer, individer, finns ju samtidigt. Och det här präglar fältet. Det är präglat fortfarande av olika förklaringsmodeller, olika våldsförståelser, olika idéer om hur vi skapar förändring. Och det är det som jag tänkte att jag ska liksom, säga lite mer om. För även om vi nu är överens om att vi behöver fokusera på män som män, relativt sett, på det här delområdet, liksom mäns våld. Hur då blir ju nästa fråga? Och vad, liksom, vad betyder det då? För alltså, det är inte så här på tid, tiden går. För 15 år sedan så fick jag uppdrag att göra en kartläggning av arbete med våldsutövande män i Sverige. Och tittade på de olika verksamheter som fanns då. Precis som Lena Berg pratade om här tidigare. För vuxna män, det fanns otroligt lite för unga män. Knappast något skulle jag säga, även om man formellt var öppet för unga män, så riktas inte verksamheterna till unga. Men här i det här arbetet så pratade jag ganska mycket med praktikerna förstås, som jobbade med männen och hade redan då skaffat sig väldigt mycket erfarenhet. Och den här genusfrågan, om vi nu tänker att vi måste fokusera på män som män och vi behöver ha med oss genusperspektiv på att försöka förstå våldet, men vad innebär det för hur vi ska arbeta? Där fanns det kontroverser, och utan att gå in jättenoga på alla olika interventionsmodeller som utvecklas över tid, men man kan väl säga i synnerhet jag skulle säga från mitten av 90-talet och framåt, och i synnerhet liksom till ungefär för 10 år sedan ungefär, så var Duluth-modellen, alltså en modell för att arbeta med män som utövar våld, utvecklad i Duluth i Minnesota, väldigt viktig för att flytta fram positionerna på det här fältet. Den modellen byggde på social inlärningsteori ganska mycket, och arbetet bedrevs mer pedagogiskt, skulle man kunna säga. Det var en slags psykoedukation. Det var inte en behandling i den meningen, utan mer en programverksamhet för att arbeta mot våld, för att bedriva förändringsarbete. Och en del av metoden där var också att prata faktiskt om föreställningar. Om vad är att vara man? Vad har man för förväntningar på kvinnor? Och så vidare. Duluth-modellen var väldigt viktig. Fanns i Sverige också. En del av de som jobbat länge med män här, byggande på en del andra traditioner, var väldigt kritiska mot liksom dominansen i det här programmet. Och framförallt det här att bara för att man har ett genusperspektiv och förstår att våldet handlar om genus och makt, betyder det att man måste sitta och försöka lära ut feministisk teori till männen. När det handlar mycket mer om också deras emotioner och saker som de inte riktigt förstår själva. De behöver jobba med självkännedom, de behöver jobba med liksom andra saker än att lära om genusrelationer. Som ett exempel på sådana här kontroverser eller olika ingångar i arbetet med männen. Hur, att vi har ett genusperspektiv, vad betyder det för hur vi jobbar i rummet? Den frågan fanns på agendan redan där och då. Och jag skulle säga att den finns fortfarande på agendan. På olika sätt. Och apropå det där med genusperspektiv också, om vi tänker att
liksom bakåt och de här första försöken att överhuvudtaget förstå. Hur ska vi förstå att det är män som utövar våld mot sina partners i så mycket högre utsträckning än tvärtom? Vad gör det med relationen? Vad gör det med relationen mellan kvinnor och män mer generellt? Att män både utövar våld i parrelationer och begår sexuella övergrepp även mot kvinnor de inte känner sen tidigare och så vidare. Trakasserier i offentliga rummet. Hur ska vi... Alltså, de där första försöken, de var ganska... Vad ska jag säga? De är präglade av att det var 70-tal och 80-tal. Och tittar vi på genusfältet som också har utvecklats, precis som också andra fält har utvecklats under den här tiden, så kan vi ju se att genusperspektiven över tid har blivit mer sofistikerade och mer mångfacetterade. Och jag tog med några exempel som jag tänker har varit väldigt viktiga i just i förhållande till män och våld. Dels den här idén om att genus inte, det är inte så att det finns bara föreställningar som vi lite som, vad ska jag säga, blanka blad liksom tar till oss, utan och det är inte heller så att vi liksom någon slags kulturella nickedockor, så vi gör precis så liksom föreställningarna, normerna säger att jag ska göra så här, ja visst, och så bara gör vi det. Så enkelt är det inte, utan det är mycket mer komplicerat i hur det här samhället vi lever i och den kultur vi lever i, vad vi som enskilda personer gör med den. Och en sån viktig idé från genusfältet är att genusrelationer, de bara är inte, det är någonting som hela tiden görs. De måste återskapas, för annars skulle de försvinna. Så att säga. Och då är frågan hur? Och när man återskapar, då kan man ju också förändra. Och så vidare. Den här doing gender-idén var väldigt viktig. Och i förhållande till våld skulle jag säga att den där ingången till våldet, att våldet är kopplat till så att säga, sätt att göra kön, eller doing gender, göra genus kanske vi ska säga på svenska. Det var viktigt också utifrån den här idén att frågan är liksom hur vi ska förstå våld. Är det ett uttryck för väldigt så här stabila föreställningar? Apropå att man är en kulturell nickedocka. Jag har lärt mig att jag ska göra så här, alltså gör jag så här. Att det i någon mening är våldet mer expressivt. Jag ska återkomma till den idén. Idén om att våldet är expressivt fanns mer redan innan, ska jag väl säga. Ni som har jobbat länge vet det här. Är våldet uttryck för någon slags intrapsykisk konflikt, för undertryckta känslor, för svårigheter att visa sig sårbar, så blir man arg istället. Alltså, den här idén om våldet som expressivt har funnits med länge och kopplat till vissa förklaringsmodeller förstås. Det som den här doing gender-ingången hjälpte till med just när det gäller våldfältet är att se att våldet också kan vara produktivt i någon mening. Våldet gör någonting. Man åstadkommer någonting genom att använda våld. Så att de här liksom genusperspektiven för med sig nya perspektiv också på kopplingen mellan genusrelationer och våld. Eller män som utövar våld. Och sen vet vi, om man nu tänker vad som har hänt sista åren, en annan sån här viktig utveckling också. Att apropå att det var olika, så att säga, utvecklingslinjer efter att man upptäckt våld, att det kan bli på olika sätt. Det är också så att alla män är inte lika, förstås, i någon mening alla individer, men det finns också olika versioner av att vara man. Den idén att maskulinitet är inte bara i singular en sak, utan det finns olika maskuliniteter där vissa är mer tydligt kopplade till dominans och våld, medan andra maskuliniteter inte är lika tydligt kopplade till dominans och våld. Den idén har också fått fäste och har varit jätteviktig på det här fältet. Och också det här att se att män är inte bara män. Apropå det vi ska jobba med nu. Män är också unga. Och män är andra saker. Det liksom följer utvecklingen på genusfältet överhuvudtaget. Att vi måste se att vi lever inte bara med en form av ojämlikhet. Vi lever med flera. Och vi iscensätter flera. Att vara ung man är inte samma sak som att vara vuxen man. Och så vidare. Att vara man och medelklass. Att vara man och rasifierad, att tillhöra hbtq-gruppen och vara man, det är inte samma sak som att, så att säga, presentera sig och leva hetero. Och så vidare. Hela den här idén om att vi måste liksom se att det här med genus är viktigt, men det är också komplext. De delarna har varit viktiga, skulle jag säga, även för diskussionen om män och våld. Så det händer saker.
bara några exempel. Och jag skulle, om jag hade med, liksom, lite mer tid till mitt förfogande här, skulle jag ju också kunna säga något liknande om det här med sociala perspektiv. Det är klart att de perspektiv på sociala relationer som var väl utvecklade då på 70-talet när man började diskutera män och våld, det har hänt jättemycket på det fältet också, om man tänker forskningsmässigt och förklaringar och forskning om våld. Samma sak med psykologin, förstås. Så att apropå att vi lever i att det blir mer och mer komplexa faktiskt bilder av hur vi ska förstå våld. Och debatterna, på ett sätt är de väldigt lika, men på en annan nivå skulle jag vilja säga idag. Och frågan är då, vad betyder det här för det här arbetet med att förebygga våld med unga män? Jag tog med en liten skrivning här om identitet, för jag tänker att en del av de här resonemangen, nu utgår jag från att många av er som sitter här är med på konferensen och så, ändå är intresserade av de här frågorna, har läst på ganska mycket och liksom kan känna igen en del av det jag pratar om. Alla kanske inte har gjort det. Jag tänker att bara för att liksom illustrera vad den här idén om att genusrelationer är kopplat till våldet att göra, liksom mer, vad innebär det, så tog jag med det här också. Och för det som så att säga ligger i det sättet att förstå våld, det bygger också på en idé om identitet som någonting som görs och produceras, skulle jag säga. Identitet är någonting vi producerar hela livet igenom och på olika arenor. Och i förhållande till genus, jag tog med ett citat, jag undrar om jag ska översätta det. Eller så läser jag på engelska, så får ni hoppas att ni hänger med. The cultural discourses of gender available at any given time represent more or less coercive and varied norms of femininity and masculinity, which every boy and girl has to make use of in their own personal version of gender. Alltså de här föreställningarna som finns tillgängliga om vad det ska innebära att vara flicka och pojke, och om idéer om femininitet och maskulinitet. De kan ju vara mer och mindre starka, och poängen är att varje individ måste på något sätt förhandla de här, göra de här till sina, kombinera dem på sitt eget personliga sätt. Så i någon mening så blir den egna personens version av genus, liksom, det är det arbete som man själv lägger ner som skapar det. Men inom vissa ramar, för det handlar ju också om vad som finns tillgängligt. Det är det som är idén. Så poängen är att det krävs liksom ett identitetsarbete att göra kulturen till sin egen. Och det här arbetet sker på olika arenor, och där just parrelationer är väldigt viktiga för det här identitetsarbetet. Inte minst när man är ung. Det är också att man kan tänka att identitetsarbete pågår hela livet, men kanske mer intensivt i vissa faser, inklusive när man är ung och ska skaffa sina första relationer. Och poängen är att det här kan ske på olika sätt, men inklusive genom att utöva dominans och våld i sina intima relationer. Det är liksom så kopplingen ser ut teoretiskt, kan man säga. Ja, frågan är då, interventionerna då. För allt det här som jag pratade om nu, det handlar väldigt mycket om vad är våld? Hur ska vi förstå våld? Hur ska vi förklara våld? Handlar det om egentligen psykologi? Handlar det om sociala relationer? Handlar det om komplexa maktstrukturer? Den typen av diskussioner. Men det är klart att det här har ju också bäring på hur vi arbetar. Och det har hela tiden funnits en dialog med de här interventionerna. Apropå Deleuze-modellen och den här psykoedukativa ansatsen som fanns där. Eller finns. Och jag skulle säga, när det kommer till interventionsfältet, apropå att det sker en utveckling hela tiden, även där var fokus ganska mycket tidigt att liksom, varför utövar vissa män våld? Till mindre vilka män utövar våld och hur ska vi identifiera dem och hur ska vi och så vidare, till att tydligare över tid fokusera på hur ska vi förutsäga framgångsrik intervention? Vad hjälper? Vad kan vi faktiskt göra över tid? Och det är klart att det är jättekomplicerat att försöka skaffa sig evidens för vad som hjälper. Och här finns det jättestora debatter, som jag tänker att ni också känner till, mellan
olika forskare men också olika praktiker om vad hjälper, hur mycket hjälper det? Är det värt pengarna att satsa på insatser riktade till våldsutövarna? Eller ska vi satsa på insatser riktade till de som är utsatta? Och så vidare. Och jag tänker att jag tog inte med någon jätte så här diskussion om effektstudier och så, men jag tog med, jag har en referens här till Edward Gondolf som var tidig relativt sett med att göra en sån här väldigt stor studie. Han följde 4 väletablerade program i USA av den här Duluth-typen kan man säga. Och jag tänker att den studien pekar på en del av utmaningarna. Som, den visar å ena sidan att de här Duluth-programmen, visst, de gör skillnad. De kan göra skillnad. Det var en lång uppföljningstid, mycket längre än vad det brukar vara i såna här typer av effektstudier. Efter 4 år bakåt i tiden, då hade de följt 4 år. De senaste 2,5 åren hade 80% av männen som gick i programmen och som fullföljt programmen inte använt våld. Ganska bra resultat. 80% utövade fortfarande psykiskt våld. Inte så bra resultat. När vi ska prata effekter, vad är det för effekter? Är det effekter i relation till det där som var på den röda bubblan som vi alla är överens om är våld? Eller är det effekter i förhållande till den där gråzonen av det där som är kopplat till våldet men som vi kanske inte lika tydligt definierar som våld? Och är, apropå effektstudier, är det fullständigt upphörande av våld som är målet för om vi tycker att det här är en framgångsrik intervention? Gondolf tillhör de forskarna som säger att det är mycket mer komplext än så. Bara det här kan vi visa att våldet minskar, blir mindre allvarligt, blir mindre skrämmande. Det blir längre perioder utan våld. Ja, apropå, och vad är det vi vill förebygga om vi pratar förebyggande av fortsatt våld så att säga? Illustrerar utmaningarna. Så det pågår liksom stora diskussioner också om hur effektiva är de här programmen och så vidare. En annan sån diskussion som är pågående, har varit pågående nästan i 20 år nu skulle jag säga, apropå att det här arbetet har pågått, det är också vilka förklaringsmodeller lyckas vi omsätta i interventionsmodeller som lyckas. Det har varit svårt att visa liksom, att såna här feministiska genusperspektiv verkligen behövs. Apropå frågan hur omsätter man dem i praktik. Men det har också varit svårt att visa. Det finns en idé om att man också måste jobba systemiskt. Apropå att det finns ju ett mikrosystem här med i alla fall våldsutövaren och partnern. Också svårt att visa hur man får effekt på det. Det där att rikta in sig på mer personlighetstyper, ja kanske. Det finns vissa program som verkar, det verkar också vara så att det kan vissa typer av program och vissa former av våld. Social inlärningsteori, apropå det här med processer över tid och så. Ja, kanske att man kan använda det för att liksom förutsäga att den här interventionen kommer att lyckas. Anknytningsteori har också seglat upp som en sån här jätteviktig teoretisk förståelse av hur våld och så vidare. Men att omsätta det i interventioner riktade till män, ja, det pågår arbete med att försöka utveckla sådana interventioner och utvärdera dem. Inte riktigt färdigt än. Att det behövs motiverande arbete, att det är svårt att förändras, där skulle jag säga, om jag nu citerar Katrina Scott som är forskaren som liksom gick igenom och tittade hur läget såg ut här. Där är det ganska tydligt att man måste jobba motiverande. Därför att det är svårt att förändra ett beteende och det är svårt också att gå emot, skulle jag vilja tillägga då. För förväntningar som på ett sätt ligger i linje med hur de flesta gör. Ingen kanske skulle säga att det är helt patologiskt att vara svartsjuk. Lite svartsjuk. Frågan är, när blir det avvikande? Hur mycket svartsjuk måste man vara? Ja. Och också att det här med förändring kan behöva ske i steg. Kanske att det finns forskningsstöd för det. Ja, bara så att ni får en känsla för att det är fortfarande så här. The jury is out. Det är fortfarande mycket som återstår i att faktiskt på det här fältet i stort. Och också apropå vilka inriktningar. Jag pratade om psykoedukation och även KBT-program. Det där har också problematiserats. Det finns praktiker som har jobbat länge och som liksom tar in andra inspirationskällor, apropå anknytningsteori till exempel, men även response-based practice som vad jag har förstått har varit viktigt i arbetet som ni bedriver här för män. Alltså det har tillkommit nya perspektiv och det gör det hela tiden. Och så är frågan om prevention dessutom då. Eftersom jag nu fick uppdraget att prata om våldsförebyggande arbete.
Apropå den här frågan om vad är våld? Vad är det för våld som ska förebyggas? Är det här våldet? Vad är inne på? Eller det här våldet? Eller är det våld? Eller ska vi förebygga det där beteendet för att förebygga det andra? Eller har vi interventioner som riktar sig till båda nivåerna så att säga av makt och kränkning? Det är ett annat sätt att benämna det. Ja, hur står det till på preventionsfältet kan man fundera på. För ganska jämnt 10 år sedan så ansvarar jag, Lena Berg var också med, för en kunskapsöversikt på uppdrag av dåvarande Sveriges kommuner och landsting, Sveriges kommuner och regioner heter de ju numera, om våldsförebyggande arbete med män. Och det var liksom hela fältet. Vuxna män, unga män och så vidare. Och det vi kunde konstatera apropå det här fältet och var unga män kommer in, det var väldigt tydligt när vi tittade liksom över hela kartan att apropå det här med genusperspektiv, att väldigt mycket av det som jag har pratat om hittills, det handlar om traditionen, den del av fältet som har inriktats på våld i parrelationer. Med då företrädesvis hetero och vuxna män. Där har liksom den här genusdiskussionen pågått och hela det här som jag nu försökt, skulle vi försöka göra rättvisa åt hela fältet så skulle jag få stå här en bra stund till, därför att det verkar som att sexuellt våld, särskilt när vi pratar om interventioner, det är som en egen kunskapsbubbla och praktikbubbla där genusperspektiven inte alls har varit lika dominerande, också kanske för att det inte har varit sexuellt våld i parrelationer som har stått i fokus. Tittar vi på våld i hederns namn, apropå män och våld och vilka män och så, där var diskussionen en annan än genus. Alltså mer, och jag tror att det här stämmer fortfarande, jag har inte gjort den noggranna genomgången inför idag, men att säga att visst genusperspektiven finns i diskussionen om heder, men också kultur, men också den här idén om intersektionalitet. I debatten om hur ska vi förstå våld i hederns namn och hur ska vi ingripa. Och när det gäller unga män, läget som det såg ut då för ungefär 10 år sedan. Det intressanta var att i relation till vuxna män så hela den här frågan om heteronormativitet och också föreställningar och förväntningar på heterosex faktiskt också var inte alls på agendan lika tydligt när det gäller vuxna, apropå uppdelningen mellan sexuellt våld och våld i parrelationer. Den hölls ihop mycket tydligare i diskussionen kring unga män. Men där var inte riktigt den här genusdiskussionen som jag fört. Den var inte lika tydlig. Alltså mer inspirerat av normkritik och liksom den typen av influenser då. Så det var också spännande tyckte jag att det finns, trots att det är på ett sätt ett sammanhållet fält där vi fokuserar på män och våld, så är det fortfarande delvis olika och bara delvis överlappande kunskapsområden på det här området. Var bilden. Frågan är hur mycket av det som stämmer fortfarande. Delvis skulle jag säga, men där kanske ni har andra bilder och erfarenheter. Det vi också kunde se apropå prevention då, det var att på den universella nivån, och då om vi tänker män generellt, så fanns det väldigt lite. Det som fanns hade fokus på unga. Framförallt om vi tittade, för vi tittade både i Sverige och internationellt, lite både och så. Eller det fördes diskussioner om man skulle iscensätta generella insatser riktade till nyanlända i Sverige när det gällde att förebygga våld. Men att man skulle jobba förebyggande mot vuxna män, det var liksom inte på kartan, utan i sådana fall så är det unga män. När det gäller mer selektiv prevention, alltså utvalda riskgrupper, så fanns ju vid den tiden så jobbade man med program för att förebygga kriminalitet. Lite som du var inne på inledningsvis också, Lena, som faktiskt inte används idag för att det har visat så nästan negativa resultat. Det blir värre av interventionen än att inte göra interventionen. Fanns och användes i Sverige. Men det som vi inte kunde hitta, det var program inriktade på våld i nära relationer, apropå partnervåld. Men det man kan säga, det som fanns redan då, det var liksom det som låg närmast när det gäller mer så här selektiva program, det var program riktade till barn som vuxit upp med våld. Barn som bevittnat våld. Program för att förebygga våld i nära relationer som vuxna
riktade till just den riskgruppen, för man vet att det är en viss överrisk när man har vuxit upp med våld. Sen vet man också att många som växer upp med våld använder inte själva våld. Och en hel del av dem som använder våld som vuxna har inte vuxit upp med våld. Så att det där med överrisk, hur stor den är, det är också en debatt om. Men det fanns åtminstone den typen av program. Men det var, that's it var det skulle jag säga då. Och på indikerad nivå så fanns det ju interventioner, men de riktade sig till vuxna och inte unga, precis som du sa. Så frågan är, var står vi idag? Vad har hänt sedan dess? Det har hänt jättemycket. Ni kan tänka själva de senaste 10 åren, vad har vi hållit på med? Och en av de saker som jag ändå vill passa på att lyfta fram är att på den här universella nivån så har det hänt mycket, och inte minst tack vare män. Män har varit väldigt viktiga, tänker jag, i att sätta hela frågan om våldsprevention och då genusinriktad eller genustransformativ, om vi ska använda WHO-kategoriseringen. Liksom den typen av våldsprevention inriktad på i Sverige, inriktad på unga män och unga kvinnor. Och Mentors in Violence Prevention, som är introducerat både som i flera versioner, inklusive då Mentor i våldsprevention, som är en gruppinriktad program, verksamhet i skolan, finns idag på ett helt annat sätt. Sen det tar tid att bygga evidens, se vad som fungerar, vad som inte fungerar, för vem fungerar det sämre, bättre, under vilka förutsättningar och så vidare. Men det där är ju fältet på en helt annan plats idag än vad det var för 10 år sedan, skulle jag säga. På den här mer selektiva nivån och indikerande nivån har det inte hänt lika mycket. Faktiskt. Apropå att det här arbetet som nu pågår är välbehövligt. Det är fortfarande så att insatser för att förebygga till exempel partnervåld inriktat på grupper där vi... Den här idén om att förebygga dating violence riktat till barn som bevittnat våld, alltså när man kommer upp i tonåren och har vuxit upp med våld. Den typen av program finns utvärderade internationellt, men vad jag vet så används de inte i Sverige överhuvudtaget. Till exempel. Och även när det gäller den här typen av insatser för unga män som faktiskt har ett våldsproblem. Vart ska de vända sig? Vilka verksamheter arbetar med så att säga, metoder underbyggda av forskning här? Här finns ett jättejobb att göra. Om man nu faktiskt vill förändra sitt våldsbeteende när det redan är utvecklat. Så att det som har hänt dock när det gäller unga, som jag tänker också är så här väldigt viktigt, och jag tror på ett sätt en förutsättning också för det arbete som pågår inom organisationen, men det är att vi har en helt annan kunskap idag om våld i ungas parrelationer. Tittar vi för 10 år sedan, då var frågan dating violence, som man pratar om det internationellt, den var på agendan i forskningen internationellt, men vi hade oerhört lite studier om detta i Sverige, vilket är spännande kan man säga, det är ett sätt att uttrycka det. Men intressant, eftersom de omfångsundersökningar om omfattningen av våld som genomförts och även BRÅ-studier som görs med jämna mellanrum har visat under lång tid att unga kvinnor är särskilt utsatta för våld, inte minst sexuellt våld, både av partners, av bekanta och okända. Så vi vet att unga kvinnor är en särskilt sårbar grupp utifrån rapporterad våldsutsatthet för alla olika former av våld. Det har vi vetat, så att våld förekommer i den här gruppen, det är liksom ingen nyhet på ett sätt. Och även tittar vi på, apropå sexuellt våld, tittar vi på studier av sexuella övergrepp eller sexuellt våld mot barn och unga, genomförs bland gymnasieelever till exempel. Det har varit väldigt tydligt under flera år att en stor del av det sexuella våldet som unga är utsatta för utövas av jämnåriga. Så att det är inte det att vi inte har vetat att våldet är ett problem i ungas relationer till varann. Både parrelationer och mer så här bekanta och det som finns i vardagen och okända. Det har vi vetat, men att ett kunskapsområde som fokuserar på våld i ungas parrelationer har inte varit så etablerat. Det har ju hänt under de senaste 10 åren. Också i Sverige. Men jag tänker den första avhandlingen, tror jag, om jag har rätt. Det var Sibel Korkman som disputerade här ganska så nyss på en avhandling utifrån ungas utsatthet för våld i parrelationer.
Och jag vet att det är mer forskning på gång. Det kommer att komma mer vid Stockholms universitet här till exempel. Så att, och det finns säkert flera studier och avhandlingar och annat som är på gång där ute. Men oavsett det så kan man säga att det finns en hel del forskning och en mycket mer kunskap idag också om att å ena sidan finns det stora likheter mellan våld i ungas parrelationer och i äldres. Till exempel det här med genusmönster, att visserligen så kan både killar och tjejer utöva våld, och våld förekommer i liksom olika relationer, både hetero- och hbtq-relationer. Men vi ser också att ju mer utvecklat våldsmönster, ju mer kombinerat våld, fysiskt, psykiskt, sexuellt, när det gäller konsekvenser för självkänsla och så vidare, så är genusmönstren återkommande. Det är killar som utsätter tjejer. Så att det, på det sättet är det lika. Men det finns också specifika saker som verkar vara man behöver ta hänsyn till när man också riggar sina interventioner, som handlar bland annat om teknologi och liksom kontroll på ett helt annat sätt än vad man har sett bland vuxna. Liksom våld på nätet är en annan fråga. Det handlar också om hur omgivningen reagerar till exempel. Och där också det här att eftersom vi har vissa bilder av hur mäns våld mot kvinnor ska se ut, eller våld i parrelationer, där man som ung kanske inte känner igen sig i de här bilderna och har svårt att definiera det man själv är utsatt för som våld, eller det man själv gör som våld. Alltså de här frågorna, det har vi mycket mer solid kunskap om idag än vad vi hade för 10 år sedan. Så att på det sättet finns det också en kunskapsbas när vi nu ska utveckla. Ja, nu ska jag försöka liksom komma i mål här på den här tiden som är kvar. Några minuter till. För att liksom, vad innebär då allt det här? Här är fältet. Här är frågor som har varit på agendan jättelänge. Finns liksom ny kunskap, nya perspektiv, men fortfarande ganska lite om hur det här ska göras i praktiken. Det är liksom här vi är idag. Och därför tycker jag att det här projektet som bedrivs är så spännande. Alltså, hur får vi ihop genusperspektiv? Alltså, hur får vi ihop våldsförståelse och genusperspektiv med den här idén om också att ingripa tidigt, att förebygga våld? Att förebygga att våld blir värre, men kanske också förebygga att man överhuvudtaget går över gränser för integritet, psykiskt och fysiskt, sexuellt. Men hur gör man det här? Ja, alltså apropå den här frågan om hur hänger våra liksom förklaringsmodeller ihop med våra interventionsmodeller? Om nu genusrelationer är en central del av det här som gör våldet möjligt, kanske inte förklara varför det händer just den dagen, men överhuvudtaget att det är möjligt och kan upprätthållas över tid. Hur ogör man då det här? Hur bygger man ner privilegierna som är kopplade till positionen som kille i en relation till en tjej? I en nära relation. Det är väldigt spännande. Det är väldigt spännande frågor. Jag tänker att jag kanske inte... Om vi tittar på tiden här. Huret får ni nog höra mer om sen. Så jag ska inte säga så mycket mer om det. Mina små gissningar om vad som utifrån forskningen kanske skulle vara relevant. Utan jag tänker att jag ska säga att det här är ju också ett väldigt utmanande, det är väldigt spännande, det är nytt, det är viktigt, välbehövligt och utmanande. Därför att hela den här frågan om hur vi ska jobba med våld och genusrelationer och makt i samtalsrummet, det finns idéer och det finns mycket erfarenhet, men det finns ju liksom inga färdiga lösningar på det. Och bara den här... För att återvända till den här frågan om det expressiva eller mer produktiva våldet. Om våld förstås som expressivt, alltså att man till exempel för att man är fostrad i den här genuskulturen har svårt att uttrycka känslor, som jag var inne på som ett exempel. Och fokus ligger på den som man har i samtalsrummet, apropå att det finns också... Det här är en individuell insats och det blir gärna ett individfokus i en individuell insats. Vad blir då målet? Att jag ska bli bättre på att sätta ord på vad jag känner. Att jag ska bli bättre på att uttrycka mig själv. Men om problemet då är att jag redan tar för mycket plats i relationen. Vad blir effekterna? Ja, alltså det är svårt det här med att hantera makt i själva rummet.
är det snarare så att det jag behöver jobba med, att om våld är uttryck för att jag faktiskt sätter mig själv i centrum, att jag själv tar mig tolkningsföreträde, att jag är väldigt dålig på att sätta mig in i min partners situation, då blir det ju det jag ska jobba med. Det vill säga inte ha fokus på mig själv, utan på mina handlingar och dess konsekvenser, till exempel. Ja, det här är ju jätteintressanta och spännande frågor som jag hade tänkt säga lite mer om än vad jag hann nu. Men det jag hoppas att ni får mer från den här inflygningen, nu är ni beredda va, att höra mer om praktiken och vad man kan göra. Det är liksom betydelsen av att ha med sig problematisering av sin våldsförståelse. Vad är det för våld vi faktiskt tänker oss att vi ska arbeta med? Och fundera på hur det hänger ihop med våra sätt att förklara våld och våra idéer om hur vi kan förändra våld. För att det får väldigt stora konsekvenser för hur vi faktiskt kommer att arbeta i praktiken i det där rummet. Så mycket vet vi, apropå kunskapsläget, att det får väldiga konsekvenser för hur vi arbetar i rummet. Och det är faktiskt oavsett om vi jobbar med män i grupp eller individuellt. Tack!